Förjar och Torskaland har vi där underskriva en frihandelsåttmala i Ankara. Kajle och Holm Johannesson Lökmäver och Torskiske boskaparraharen Nihad Sibetchi underrida och såttmalan. Samverkar tillgången med din parstannar har vi tidigare 15 år, men det var inte förr än i september i år att det är ett närspörsmål att komma till semierna som alltså i det är underskriva.